Vad tror du på? Ja? Jag tror du på Gud, eller? Nej, det gör jag nog inte. Det gör inte jag heller. Men vad tror du händer när man dör? När man dör? Ja, efteråt liksom. Ja, vet jag inte vad jag tror. Jag tror nog ingenting. Skulle du ha någon mer på mackorna, eller? Va? Vad sa du? På mackorna? Skulle det vara något mer eller ska vi lägga ost och skinka på allihopa? Finns det tomat man kan lägga på? Jag kan skära tomaterna. Nej. Ja, nej, du skär ingenting. Kan jag få lägga på osten om du vill? Men... Hon kan väl få lägga på osten och skinkan om hon vill, va? Ja. Det kan hon få göra om hon hjälper till. Ja. Men tror du på Jesus då? Va? På Jesus. Åh, nej, det vet jag inte, nej. Alltså, inte om han har funnits, utan om man kunde gå på vattnet och sånt. Ja, nej, det tror jag nog inte. Jag tror att Jesus var den första kommunisten, ja. Akta! Ska inte du gå och lägga dig? Religionen i skolan idag. Mm. Linnea, hon är ju inte stark och nog att gå i skolan än. Hon måste vara hemma ett litet tag till.